Detta avsnitt av Eriksgården är från en Twitch-stream som gjordes. Och ni är hjärtligt välkomna. Oh, de brukar bo i såna där. Brukar de faktiskt. Så dit ska vi inte gå, nej. Ska vi göra när vi har möjligheter, och då har vi en båt till. Jag vet inte, jag var orolig för Phantoms, för fantomerna är nämligen inte i skick, därför att jag har sovit mest hela tiden. That's a nice thing. Wow! Här kommer ett snöre vandrandes. Hör du? Ge mig åtminstone en chans. Om du ändå ska lagga, så kan du åtminstone lagga lagom. Finns det något som heter lagga lagom? Vi säger det i alla fall. Gud, nå, det var det lagga. Där har vi en kista. Åh, herregud. Och där var det ris, ska jag säga. Men jag skulle behöva stå på den här, för det är mycket lättare. Här har vi ris och papper och bambu. De tar jag också, för man vet aldrig vad man stöter på. Som sagt, jag vet, det här blir ris, då är det klart egentligen. Faktiskt. Och två stycken snören. Underbart. Två snören, det blir vad blir det? Det blir 4 fiskepinne. Ja, ja, men det får duga. Jag orkar inte leta efter mig, men jag tror det finns en till någonstans här nere. Men jag känner inte riktigt att jag är på hugget nu när jag fått tag i riset som jag ville ha. Jag vet ju inte ens hur man sätter riset, så att det här kanske var dumt. Nu ska vi se var vi befinner oss i förhållande till resten av världen. Eller på så här. Jag får ju inte sova den här natten. Vänta inte, då har vi en sån. Den är bra. Oj. Och sen har vi den. Det jag hoppades på nu, det är ju givetvis att vi skulle hitta en Waystone. För då smackar man bara till den. Och sen åker man hem. Oj, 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 oj. Den där är intressant. Tjena, snöret, läget. Hur är det med snöret nu för tiden då? Det är nice, okej. Okay. Och så fick vi ett öga också. Han hade ett gott öga till mig. Morot, det är bättre än någonting annat. Oops. Den där ser mycket märklig ut. Då skulle man bara ha en alltså. Egentligen skulle man inte ge sig ut utan att ha en lös Waystone. Eller åtminstone den här Waystones-grejen som gör att du kan åka. Jag ska visa vilken du menar. Way, way, way. Waystone. Nähe. Jo, jag kan göra det ändå. Den här. Warpstone. Warpstone. Om man kan göra en Warpstone. Dock, vad är det där för något? Mechanic. Ah. Ah. Okej. Nej, men kan man den här, då kan man alltså åka hem med hjälp av den. Direkt. Och behöver alltså inte ha en Waystone med sig. Det är bara att den kräver ju bland annat då 4 endermän. Ja, det kommer det direkt, ja. Ja, jag kan inte slåss mot det. Jag har inte utrustning till det. Men ni finns i alla fall. Det är ju alltid något. Bland annat då. Alltså det är ju sådana saker som är, gör det hela intressant med Waystones, tycker jag. Att köra moddat utan Waystones, det är, ja, det är ingenting jag skulle rekommendera i alla fall. Här borta har de skjutövningar. Det gäller att akta sig. Så att man blir target practice. Vad är det?
Vad i... Är det en till sån? Gud. Det här blir bara värre och värre. Jag vet ju inte ens vad... Ja, det kan man se på kartan. Ja, det ser man. Jag tror inte det finns något i den som jag kan... här har vi det. Vad är det? Och så kommer en sån liten. Och de brukar alltid vara värst. Du ger fan i min båt. Baskade unge. Vad är det här nu då? Och så har pappa blivit arg eller? Gå och dränk dig. Vad var det jag hittade här? Får jag inte ens med mig det? Har jag fullt? Här då. Det är ju rödbetsfrön. Ja, det här är sandfrön. Är det. Så är det. Det gäller att vara lite aktsam. För det finns såna här saker som gör ont. Här, ett par obsidian. Det kan inte skada någon. Oförstörbar 1. Okej, grabbar. Jag tror jag har lite bråttom. Pannkakorna väntar. Jag tror vi... Halleluja. Har ni någon waystone här uppe, grabbar? Det vore trevligt. Nu hade jag faktiskt tänkt att sluta. Men det går ju inte, för jag måste ju köra färdigt. Tills dess att jag vet var jag befinner mig. Det ska finnas en, ska vi se, jag kör nordöst kör jag. Det ska finnas en strand full med, där har vi den, savanna. Där har jag varit och hämtat en akacia en gång i tiden. Och det betyder att jag har varit här. Och det, ja, det betyder ju inget särskilt i och för sig. Men att det är ett himla långt tillbaka hem. Men det fanns liksom ingenting annat här. Jag hade ju hoppats på att hitta, ja, jag vet inte. Sjögurkor eller kaktusar eller något sånt där. Men det fanns liksom ingenting. Akacia, men det är ju trevligt. I övrigt så är det inte mycket. Av massa djur förstås. Jag tror jag tog ett ko där också. Det är bra för jag behöver läder. Läder. Jag tror det är ganska långt hem om man kör direkt. Så jag tror det vore nästan bättre att försöka ta sig igenom här på något vis. Skulle kunna kört in där. Skulle faktiskt kunnat. Det går inte att ta sig igenom här, det vet jag. Men det är ju ett mindre bekymmer. Ja, nej, det får bli så. Jag får sticka tillbaka igen. Jag tycker om den här kartan. Det finns andra kartor som man kan använda. Moddare då. Men just Xerox, vad heter han? Jag kommer aldrig ihåg vad han heter. Kan man inte få tag i den? Ja. Den här i alla fall. Jag tycker om den. Den har massor. Du har waypoints du kan göra själv till exempel. Det finns jättemycket. Och just det här med att du ser var du har varit eller var du kommer ifrån. Jag ska bara ta undan den där, för den tycker jag inte om. När jag kör här en bit från det att jag stod still och sen trycker så här, så ser man små röda pluppar. Jag kom därifrån och körde däråt. Då vet man. Det är faktiskt ganska bra. Jag tycker om det. Frågan är om jag skulle ta på land istället, för det här är inte bra idé. Plus att det har gått en dag till och det är inte heller bra. Bops, och mitt kaffe är iskallt. Värre än iskallt. Ja, det kan du knappast vara, men nästan. Ja, jag misstänkte att det skulle ta stopp i alla fall. Så. Då har vi mer morötter.
Vi ska ta och ta bort de där rackansbären och så ska vi ta och plocka åt oss lite morotar istället. För jag tror det är morotar. Är det lök? Åh herregud, ja då så. Det går ju inte att äta. Jo, det gör det ju, men du vet vad jag menar. Så, det var två måltider som rökte. Förstår att jag ska plocka ihop 420 måltider. Men vi ska ta och göra så också att om vi har två stycken farmar där borta så ska vi titta hur mycket de odlar och drar bort det från det totala beloppet som jag måste tillverka. Så det kanske inte blir mer än 400. Det var inte mycket bättre det, men det är i alla fall lite. Nu ska vi se, nu är jag... Vilken ö är jag på nu då? Jag på sig. Jag tänkte att jag skulle hinna sätta riset med innan jag började uppsöka en... Aha, okej. Okay. Ja, det spelar inte så stor. Jag kan sticka däråt och ditåt, men där måste jag ändå gå. Så jag måste. Då kan jag lika gärna gå från början. Skälet är att jag vill ha alla färger. Det är bara en sån där grej. Det är alltså... Om jag säger Pokémon. Pokémon! Gotta catch them all. Det är det handlar om. Finns det, då ska jag ha det. Det är liksom... Det är bara så. Kanske korkat, men ja. Och det är ändå relativt sett förutom brun och grön. Just i det här fallet. Så är det tämligen enkelt. Han, lamagubben, han har oftast färger också. Och jag såg att han hade faktiskt brun färg. Alltså inte chokladpluttar, utan brun färg. Och den skulle man ju ha passat på, men det kostar alltså en hel emerald för en enda färgklutt. Lite väl tidigt tycker jag. Har vi någon järn här? Är det någon som säljer järn här? Nej. Det var ingen järnhandel. Och vi ska rakt över där. Ska vi. Nu har vi alltså en båt extra. Det känns bara konstigt. Hur kom det så att jag hittade den båten som jag trodde att vi... Ja, jag vet inte. Där ser ni akasian. Då vet man var man är någonstans. Det finns alltså skäl till varför man ska ha ett litet, en liten träsamling. Sådär. Då ska vi se. Då har jag dratt över ganska rejält. Men det får vi ta. Ett bi ser jag där igen. Nästa gång ska jag baska mig och med mig silktouchen. Bara för att se om vi kan få ihop två bin. Ställer vi till här vid sandstranden. Så där. Då är frågan. Här har vi sand. Jag ska ta lite ris här nämligen. Jag tänkte jag skulle försöka. Jag tror det är så här. Nej. The crop won't survive well outside shallow water. Okej. Okay. Hur shallow... Oj! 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 Här nere. Det är djupt ner de ska vara. Okej. Okay. Dipping your roots. Ja, men det var kul. Tror jag. Vad hade vi våra morotar? Vad har vi här? Ja, jag vet. Lite korkat kanske att gå och sätta morötter när man behöver dem. Nu har jag sex i alla fall. Vad är det där? Det är tomater. Coolt. Och jag kan bara högerklicka så har jag rensat dem. Jag behöver inte sätta om dem. Jag är nöjd. Då är det säkert likadant med... Crab apples och annat, till exempel onioner.
lök alltså. Vitlök för att vara exakt. Vad hade vi mer? Järn. Vi hade rödbetor. Det var ju det som vi hade. Vad hade vi då? Hade vi inga rödbetor? Hade vi gett bort alla rödbetor? Så var det ju. Tokfasiken. Okej. Det kanske inte var så himla smart. Nej. Då får vi helt enkelt. Vi ska ha alla. Alla ska vi ha. Det ska inte vara någon skillnad överhuvudtaget. Alla ska vara med. Tyvärr så är det så. Okej. Jag har ju bestämt mig för det en gång i tiden, så då är det det som gäller. Ja, jag vet, jag var borta och satte dem där borta, det var därför. Men våra tatisar däremot, de måste man banka sönder för att sen upp om dem. Fem, ja just det, vi hade andra tatisar. Tatisar är bra. Det är någonting som jag kan ägna mig åt hur mycket som helst. Men det är ju så här va, att nu har jag 7 fält. Om jag hade 7 fält fulla så hade jag alltså 7 gånger 24. Vilket motsvarar, vad blir det? 175 minus 7. 168. Och det är ju ganska mycket. Men det är ju inte tillräckligt. Så jag måste ju försöka hitta mer typ av mat på något vis. Och då hoppas man ju då kanske att varje sån här ger dubbelt. Varför får jag alltid den och inte den? Så att liksom de hinner med 2 gånger på 14 dagar. Det vore bra. För det här ger ju mat. Titta, det här ger mer mat. Men du kan inte sätta tomatplantorna väl? Nej. Så du måste skaffa mera tomatplantor. Det var inte lätt. Kände jag genast omedelbart att det blev ett problem. Resten har jag byxor på mig. Yes, jag har byxor på mig. Det är skydd 2 och jag har skydd 2. Good. Ja. Så det blev, hörrni. Nu har jag 4 av dem. Det är bra. Och sen hade jag en till sån. Det är bra. Till sån. Mera sånt. Och den hinken ska vi ta och fylla. Oh, bambu måste vi ha med. Bambu, bra. Och det där är där. Jag tror vi ska försöka göra så här bara. Det blir lättare. Bambu måste vi ha med. Bambu. Det är inte mat. Det är inte det jag säger. Men vi ska i alla fall ha det så. Nu ska vi gå och räkna våra dagar. Det har snart gått 2 dagar, påstår jag. Och det är ju inte kul. Men tyvärr så är det. Ska vi se. Dag 51. Vi hade alltså dag 42 när vi skulle fixa det här. 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51. 9 dagar har gått. Så det är 2 dagar till som ska på här. Så, och sen kommer jag gå och lägga mig och sen blir det ytterligare en dag. Så, jag tror vi ska ta och avbryta här helt enkelt. Tror jag att vi gör.